Magnus Carlsson bröt ihop när han hörde Freddy Wadlings version av Weeping willows klassiken Broken Promise land. Nu berättar bandets frontman om känslostormen i TV4-Så mycket bättre. Ja, många tittare minns nog det starka ögonblicket när Magnus Carlsson föll i tårar. Vännen Freddy Wadling skulle bli en av de medverkande artisterna men avled strax innan inspelningen av programmet. I Nyhetsmorgon beskriver Magnus Carlsson hur det kändes som att öppna en kran när han fick höra tolkningen. Och Trots sorgen så säger sångaren att det kändes skönt att gråta. Programledaren Ebba Kleberg från Sydow frågar då om han gör det ofta. Och Svaret blir ett nej, men samtidigt menar Magnus Karlsson att han har nära till känslor och att tårarna kändes som en lättnad.